bra bud. 10 000 direkt. 10 000 hade vi där. 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 20, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, Det är ändå bra att du startar där. Ja, det är en fingre.